Tjosan kompisar! Det var Isaacs på Geek Ninjas här igen. Och jag tänkte fortsätta spela Inside. Ja, där vi slutade förra gången helt enkelt. Jag för mig att jag ramlade ner från taket och typ bröt alla benen i kroppen, så... Nu ska vi försöka undvika den här gången, men jag vet dock inte riktigt hur. Vi ska ju uppenbarligen ditåt, men sen då? Vad då som händer om man hoppar och ramlar på grisarna här då? Då klarar man sig. Ja, okej. Undrar om vi ska dra den här kärran nu då. Jajamensan. Väldigt vad det låg döda grisar överallt där. Oj, här går det sakta. Ja, så ner i leran igen, ja. Det som rör sig. Är det maskar som ligger? Fan. Wow! Han var inte död! Whoops. Aj, aj, aj. Vi blir ihjälstångade utav en utsvulten gris, vad det ser ut som. Men... Ja. Nej, vad är lurigt. Ska jag alltså behöva... Tjurfäktning med... Oj! Men lilla grisen, ge upp! Så ja. Grisen snäll nu. Stå där grisen lilla, så får jag hoppa upp på dig. Oj. Det där var lite läskigt.
Ja, vad ska man säga? Det där var lite udda. Ska jag bara ner här nu eller? Jag var faktiskt lite tagen där det där, att man styra människor med. Vad det såg ut som, döda människor med en någon slags tankemaskin. Jaha. Och titta, nu är det ljust ute. Snajsigt. Det är väl så ljust som det blir någon gång i det här spelet skulle jag tro. Oj. Oj, titta där. Står det massa zombie-människor. Ska vi antagligen klättra upp på den här. Ja. Som man kommer av här utan att ramla ner och slå ihjäl sig. Kycklingar igen. Det var nog inte kycklingar, det var nog någonting annat. De flög lite för bra för det. Känns det som man ska. Ska vi putta dem där först så de är åt det hållet kanske. Så. Och så upp. Så. Och så. Happ. Nej. Åh! Han klarar sig. Kommer jag över ända dit? Oj! Ja då. Oj! Så. Ett kassaskåp. Ska jag ändra vad ska jag med det här då? Det där var ju inte så bra. Jag fick inte kassaskåpet på mig i varje fall. Okej, då måste vi springa bakåt snabbt här. Åh! Då ska vi antagligen tillbaka igen ner i det där hålet. Så vart det mörkt igen, ja. En discoboll. Fick vi en prestation. Left behind. Okej. Okay. Här
taket, så då har vi mer vi kan göra här. Nu är vi i tunnelbanan. Okej, där öppnar jag någon dörr. Där var det människor igen. Aha, de ska stå på dem där alltså. Men jag antar att de ska stå på dem samtidigt. Jaha. Ingenting att hålla i där. Hur ska det här gå till? Jag kan ju få en utav dem att stå på dem, men sen då? Aha, jag måste nog öppna och stänga dörren, ja. Kanske. Nu vart det ju skillnad på hur långt då. Nu, titta! Låter som det kommer någon. Det här är hjärtbultandet. Spännande. Oj, titta där nere. Massa människor på gården där nere. Massa människozombisar. Ha. Här ska man ju antagligen glida ner och sen hoppa i rätt ögonblick eller något sånt där. Ja, åh, det här gick ju jättebra. Åh, åh. Det var inte rätt ögonblick. Ja, vi åker väl så långt vi kan här först då. Oh well. Jag skulle vilja gå ner till den här roboten här nere. Om man kan göra det. Ja, för där var den stegen. Ytterligare. Oj, vänta. Var det någonting i den där man kan det? Nej. Se om det går att hoppa över till den där när den kanske får jobb. Ja, åh, det gick. Massa fåglar igen. Här är balansgång.
Wow, wow. Det var jag inte med på. Undrar om man kan hoppa längre ner här. Nej, det såg farligt ut. Vi hoppar där istället. Oh. Alltså kontrollerna i det här spelet är ju i princip bara framåt och bakåt, om man säger. Gå bakåt och gå framåt, så att säga. Och sen hoppa. Så att det är inte så jättemånga valmöjligheter egentligen. Oj, märker de ännu? Nej, de inte. Måste jag ta bort ännu mer här? Alltså, jag gillar fysiken. Ungefär som där när han dra bort plankorna. Den är faktiskt riktigt snygg. Jaha, vart ska jag nu då? Det gick inte. Kan jag så. Ser ut som stora androids. Oj, där ligger det någon. Eller det ligger folk i, överallt här ju. Läskigt. Ja, jag antar att man ska sätta på den här då. Opa. Okej, undrar hur man ska springa här då. Aj! Det gick inte så bra, nej. Man kanske ska... Ah, vi springer och öppnar den här hisschaktet först. Och så man kan springa rätt in där bara. Det borde funka bättre. Han bara hänger i den här. Pjong. Och så springer vi och gömmer oss bakom pelaren. Och så springer vi och gömmer oss bakom nästa. Och så springer vi in i hissen. Se där ja. Det var en långsam hiss det. Pippin, ska du stå där? Jag tror att plankan kommer gå av. Nej, den höll fasiken. Oj, oj. Hej då. Oj, jag landade nog på någon här. Okej. Okay. Man ska leka zombie här alltså.
Oj. Jag tror jag rörde lite för mycket på mig där. Då fick man en sån där chopjong i sig. Jag tror vi gör så här att vi säger så för den här delen och fortsätter vid ett annat tillfälle. Så gilla gärna det här klippet, kommentera och prenumerera om ni inte redan har gjort det. Så syns vi i nästa del. Hej då!